Det absolut bästa med mitt jobb, det är ändå den sociala biten. Att få möta så mycket människor i olika situationer. Det kan vara folk som är på väg till och från skolan. Folk som är på väg ut på resa eller hemifrån en lång resa. Man känner verkligen att man gör nytta i människors liv. Jag heter Niklas Leander och jag har arbetat som busschaufför i 18 år. Jag blev busschaufför en gång i tiden för att jag visste inte riktigt vad jag ville bli när jag blev stor. Jag var bekant med en vän som hade bussföretag som sa att jag kom och kör lite hos mig. Och plötsligt var jag bara fast och älskade jobbet. En helt underbar del av yrket, det är ju att man får så mycket tacksamhet och uppskattning. Till exempel ett litet leende, någon som nickar och vinkar lite grann sen när de kliver av. Det är sånt man själv blir väldigt tacksam och ödmjuk inför. Busschaufför, det är ett jätteroligt jobb. Den här friheten att vara ute i trafiken, att ständigt ha en varierande utsikt, det går inte att ha det bättre.